Hejsan på er och jättevälkomna till mig och David. Vi håller på att göra en resa norrut nu och det här blir faktiskt 3:e filmen. Och det här var första dagen som vi fick riktigt busväder. Så vi tänkte så här, ja, det här får väl bli en sån där hemma i julledag. Men det blev inte riktigt så. Så häng med så ska ni få se. Det blev en helt annan dag. Ja, när vi tuffar fram där så kommer det helt plötsligt en vägkorsning. Och jag säger bara, David, sväng höger. Vi måste dit när vi är så nära. Nu trotsar vi regnet. Och det regnar inte så förskräckligt mycket. Vi ska kolla här på tavlan först, tänker jag. Får vi se vad det står. Naturreservat Storforsen. Här är lite gamla små hus också. Vi kanske kan titta på det sen. Piteälven är alltså en av Sveriges 4 oreglerade nationalälvar. Och forsen är Nordens största. Man hör forsen där nere. Och jag läste någonstans att det är man kan följa forsen 5 kilometer och det är en fallhöjd på cirka 80 meter. Här är nog något café av något slag. Till höger. Och sen finns det en shop här nere. Kaffestuga står det. Åh, det luktar gott här. De eldar. Och här finns också markerat om man har typ rullstol eller barnvagn eller så kan man gå där till höger. Men vi går nog rakt ner här. Det här känns inte som man skulle vilja gå på för det är nog halt. Så vi tar stigen här får vi se om det blir något bättre där. Måste bara visa här nere är det fina grillplatser också. Bänkar och ja, vi traskar ner här. Fick veta av min studiekompis från högskolan som har vuxit upp i det här området att precis vid de här borden och det ni såg innan, det var ett sånt här ställe dit man åkte på utflykt när man gick i skolan och när man bor här. Och även här längre ner här vid scenen så ute på de här klipporna där nu ska vi se. Satt man och hade med sig picknick och det var liksom höjdpunkter när man fick åka hit. Titta, nu kommer vi till den här gångbron jag såg. Här kommer vi fram till en utescen också. Det är inget vatten. Nej, men vattnet är där bortanför. Men frågan är om den här vägen går dit. Här på klipporna brukar man också sitta och ha med sig picknick och grilla och umgås. Eller kommer vi ner till en scen bara? Det känns som vi är lite hariga idag men alltså inga brutna ben tack. Ja, alltså vi kommer inte ner till vattnet. Vi hör vattnet men det är bara hala klippor att gå på. Visserligen gjort med handtag och små broar men dessemellan är det bara klippor eller stenar. Vi såg andra som halkade där. Så. Vi känner som att det törs vi inte. Vi ska kolla lite. Nu tar vi den där vägen som var markerad för rullstol och barnvagn och så. Får se om vi kommer närmare. Vet inte. Det skulle kunna vara så. Kolla, här är lampor som lyser också. Men här i Norrland blir det ju aldrig mörkt. Här kan man stanna vid finväder och grilla också. Ja, fint. Känns lite lyxigt att lamporna lyser nu. Särskilt som det
inte ens blir mörkt här. För några dagar sedan när vi var på Nallovaara, då gick solen ner 23:35 och gick upp vid 2. Och det blev ju aldrig mörkt då. Jag tror att jag ser något här framme. Kan det här vara Storforsens vattenfall? Nej, bruset kommer från något annat. Men överallt i buskarna här så är det grillplatser. Oj. Här får vi se. Hej. Visst är det magiskt. Tänk att varje sekund så passerar 250 kubikmeter vatten här i forsen. Och det motsvarar ungefär årsförbrukningen för en hel familj. Och när det är vårflod och när det är som starkast, när snön har smält efter vintern, så kan vattenförvaringen uppnå 870 kubikmeter per sekund. Alltså det är helt otroligt tycker jag. Tack vare att det är ett sånt här kraftigt vattenflöde så gör det att forsen fryser aldrig även om det är riktigt kall vinter. Den startar forsen uppe i Sulitelma, ett fjällmassiv uppe vid norska gränsen, och den rinner då neråt som utgör Piteälven och mynnar ut vid Pite havsbad. Ja, ett otroligt mäktigt skådespel och en fantastisk upplevelse tycker vi i alla fall, trots att det var regn och blött från alla Så håll. bra att vi gick den här vägen, då vet man det. Det stod att de sista 600 meterna så faller älven 50 meter. Superhäftigt. Ja, det här blir säkert dagens utflykt. För vi sa ju vi skulle ha en hemmadag. Ja, vi skulle inte gå ut. Men Nu blev det så. lurad ändå. Ja, så nu ska vi åka vidare norrut. Nu är vi uppe vid entrén igen. Jag sa att vi skulle kolla vad det här var för hus. Man har ju en förkärlek för timrade hus. Jag ska kolla här. Det står en liten skylt. Koja för kocklag med manskapsrum. Kök, kockrum, skafferi och torkrum. Och interiören är från 1950. Ja, tyvärr kan man inte gå in, men det var alltså dukat borden där inne och var liksom gjort i ordning för hur det kanske såg ut. Tror jag. Och här kommer ett trollträd, David. Nu är vi uppe igen. Så tack Storforsen för det här. Trots att det var blött överallt. Inte bara forsen. Nästa gång vi bestämmer oss för att åka till Storforsen, då satsar vi på sol. För då tror vi att upplevelsen blir ännu finare och kunna se omgivningen på ett bättre sätt. Men vet ni att det blev superbra ändå? För helt plötsligt så befann vi oss hemma hos en kompis till mig som jag har pluggat med på högskolan. Det visste vi ju inte när vi åkte dit och hade inte kommit dit annars. Så det blev en bra dag, trots allt. Ja, så att ombestämma sig ibland, det kan göra att det blir en riktig höjdare och en riktig överraskning. Går det bra tycker du? Ja, jag tycker det går bra. Du som sitter bredvid här. Det är jag som håller koll på kartan.
Och det var inte, oj, nu guppar det här. Det har inte varit det lättaste faktiskt riktigt, de här småvägarna. Men vi backar ju i alla fall inte, vi kör ju framåt ändå. Ja. I den här bilen så är det mannen som diskar och i den bilen bredvid så är det mannen som kokar mat. Och David funderar nu om han ska gå dit och lära honom hur vi kokar våran potatis och ris. Han är visserligen tysk, men några ord tyska tror jag David ska klara av. Så jag väntar med spänning på hur det här ska sluta. Nej då, det blev ingen lektion i hur man kokar potatis eller ris på bästa sätt. Han ballade ur. Och här så är en hel buss som verkar ska inta sin måltid. De har alltså tagit fram sin grill. Och här sitter en med sitt lilla stormkök. Alltså på den här platsen så händer allt tror jag idag. Någonstans där längre bort över vattnet så var vi. Hela våran familj, mamma, pappa och mina syskon. Och de röjde och jobbade för Vattenfall. Vi bodde i en koja utan vatten och utan toa, utan det var utedass. Man tog sig dit med båt och sen så fick man gå en bit. Det var otroligt enkelt men fantastiskt. För mig som barn då. Det här var i början på 60-talet. Och jag var bara liten och jag älskade att vara ute hela dagarna med min kompis. Och vi lekte med allt vi kunde komma på där. Och på natten, eftersom det var ljust, så eldade man kasar av ris. Och ibland så fick jag faktiskt också vara med. Idag så ligger allt det här under vatten. Lekplatsen min. Men oj så många fina minnen jag har från de här somrarna. Nere är Gällivare. Bara när man åker så här att man får säga som många andra säger också att
Ja, vi får ta det här nästa gång. Nu har vi ett annat mål. För det finns hur mycket som helst att titta på och stanna. Och vi tar det ju ändå väldigt lugnt, men man kan ju inte stanna hela tiden, tänkte vi. Så vi kör vidare en bit upp mot Kiruna, får vi se hur långt vi kommer idag. Det blir väl ungefär till potatisen är färdiga i sin låda. Det här är potatiskokvaktaren. Fast jag står för tiden, eller hur? Ja, jag tänkte, hur ska det gå? Ja. Han var lite orolig att jag skulle gå iväg lite längre och då Nej. hade det blivit problem för hans abonnemang är inte så bra som Jo, mitt. titta, jag spelar på dig. Oj, oj, oj. Ja. Ja. Så jag har tid, jag tar tid också. Men jag tänkte, det har väl gått 2 minuter så att... Ja, jag ska kolla. Det kommer in nu. Nu har larmet gått. Och nu åker grytan ner i sin låda. Mm. Och vi rullar vidare. Så här kan den stå då på golvet tills det är dags att äta. Och nu är klockan... Ja, kan du titta i din telefon kanske? Ja, det kan jag. Eftersom du nu har en telefon. Det kan jag. Ska vi se. Den är 2:10, kanske 2:15, 2:15, 3, 4. 4:15 kan vi äta. Ja, Så vi kan ju stå här en stund om... Vi behöver inte... Jo, det var en bit att åka. ja, det är en bit att åka. Vi säger inte hur långt det är för då fattar de hur sakta det går. Men Nej. det är en bit. Ja, det var Så, ganska långt. Vi Så åker så. Och så ska jag ju tanka också. Så Ja, att, det blir bäst. Ja, det vi blir kör. bra. Okej, så gör vi. det gör vi. Hej då. Då tänker vi avsluta filmen här och tack så jättemycket för att ni har hängt med oss ända tills nu. Och tycker ni om det ni har sett så vet ni att vi tycker det är jätteroligt att få en tumme upp. Och skriv gärna en kommentar. Har ni varit på de här platserna som vi har besökt? Vore roligt att höra. Och vill ni så prenumerera. Jätteroligt. Och som sagt kommentera. Det är riktigt kul tycker vi. Så fortsätt att ha det bra och vi ses i en ny film om ett tag igen. Hej då och tack från oss.